Vad säger du? Vad sa du, har han en flickcykel, sa du han där? Nej, det är inte den, halvflickcykel. Nej, halvflickcykel. Ja. Ska vi godta det här? En halvflickcykel eller? Ja, jag bryr mig inte så mycket om det. Ja, men fan, en flickcykel. Men han är tuff ändå, för han åker polismotorcykel. Signallampa står där. Är det polismotorcykel? Ja, visst fan, är det väl det? Är det polis kanske? Är det polis? Är han polis? Ja, han är sån där smygpolis, vet du. Smygpolis, aha. I Avika. Ja. Bäst att ta nummer på plats på sig. Har nummer på cykel. Där står ju polis där, visst fan står ju polis. Ja, visst fan, är det polis? Visst fan, är det polis? Polisökel, ja. Det är gott i Arvika. Är det lagligt då? Kom här. Kom här. Ja. Nu säger han att fick fingret. Fingret här. Det är en polis han har nu här, kanske. Ja, det är klart, det är polischefen. Pass upp, polisarna, polisarna. Jag är här. Du har polis? Fan, det är polis och Walter. Vad säger han? Det är flera polisverker här. Det här var mycket poliser du. Får se på din, kan du starta upp din cykel tror du? Så vi får lite musik. Får lite musik på den med radion. Får vi se. Får vi se. Så om du kan spela hög musik. Ska vi ha höjnet. Det är en band. Det är fin musik. Polisökeln där.